Välkomna till den här genomgången i samhällskunskap om vad som är grejer med demokrati och diktatur. Det här är en inledning till avsnittet om demokrati och hur Sverige styrs. En viktig fråga när man ska organisera ett samhälle, det är vem som ska bestämma. Ska det vara så att vi ska ha en stark ledare som ska peka vägen framåt? Så har det varit väldigt länge i historien. Om man tittar tillbaks till hur samhällen har organiserats historiskt, så har det till exempel varit de rikaste, adeln, som har bestämt i långa tider. Vid andra tillfällen så har det varit kungarna som har bestämt. Kungarna har sagt att de har fått makten ifrån Gud. Det är inte bara kungar utan andra religiösa ledare som kyrkan har hävdat att de ska ha makten i ett samhälle, just för att de har legitimitet ifrån Gud. I andra tider, i andra samhällen, så har man haft en idé, en ideologi som har legat bakom att man ska bestämma, att man ska ha en stark ledare. Men under 1900-talet, framförallt, och även under delar av 1800-talet, så växte idén om att folket skulle vara med och bestämma sig stark. Idén har funnits tidigare. Man kan spåra den långt tillbaka till antiken. Men det är under 1800-1900-talet som idén om att folket ska bestämma växer fram. Och det är då det här som kallas för demokrati. Och ordet demokrati, det kommer ju från grekiskans. Dels demos, det är den första delen av ordet, och demos betyder folk. Och sen den andra delen, kratos, det betyder att styra. Så demokrati, det är egentligen ordagrant översatt folkstyre. Det vill säga, idén om demokrati, det är att det är folket som ska styra samhället. Alltså folket ska bestämma. Inte enbart kungen, inte enbart de rikaste, inte enbart religiösa ledare, utan folket, det vill säga alla, ska få vara med och bestämma. Vad innebär då demokrati idag? Vilka saker är det som måste finnas med för att ett land eller för att ett samhälle ska kunna kallas för en demokrati? Jo, man brukar räkna upp ett antal punkter, där den första brukar vara att det ska finnas ett visst mått av frihet. Det ska finnas åsiktsfrihet, det vill säga du ska ha rätt att tycka och tänka vad du vill. Det ska finnas mötesfrihet, det vill säga du ska ha rätt att ha möten i politiska och religiösa sammanhang tillsammans med andra som tycker på samma sätt som du. Det ska finnas pressfrihet, vilket innebär att det ska vara fritt fram för tidningar att starta. Det ska vara fritt fram att skriva vad man vill, det vill säga det ska finnas tryckfrihet. De här friheterna måste finnas för att ett samhälle ska kunna vara och fungera som en demokrati. Man måste följa någonting som kallas för majoritetsprincipen. Och majoritetsprincipen, att majoriteten ska bestämma. Det vill säga, om man är oense om någonting, så är det den åsikt som får flest röster som vinner. Det är majoritetsprincipen. Det måste finnas rösträtt. Det vill säga, alla vuxna ska få vara med och bestämma. Alla vuxna ska få vara med och rösta hur samhället ska fungera och vilka som ska bestämma i samhället. De val som man har, det vill säga när man röstar till olika saker, så ska de vara fria, det vill säga vem som helst ska kunna ställa upp, och de ska också vara hemliga. Det vill säga ingen annan än du själv ska kunna veta vad du röstar på. Den här valhemligheten är väldigt central i en demokrati, för att man inte ska kunna påverkas att rösta på ett sätt som man själv inte vill. Alla ska vara lika inför lagen. Det är det som kallas för rättssäkerhet. Och det här har också med demokrati att göra. Det vill säga, ett samhälle är inte en demokrati om man kan åtalas och fängslas på helt lösa grunder för ett brott man inte har begått. Ska ett samhälle eller ett land kallas för en demokrati, så ska det finnas rättssäkerhet i landet. Hur står det då till med demokratier i världen idag? Jo, den här kartan visar en världskarta över demokratier och diktaturer i olika delar av världen. Det som är blått på kartan, till exempel i Nordamerika, stora delar av Europa och Australien, det är länder som är fullvärdiga demokratier, alltså som uppfyller alla de här kriterierna med rättssäkerhet, fria hemliga val, majoritetsprincip och så vidare. De som är gröna, stort land som Indien, Brasilien, Mexiko, stora delar av Latinamerika, det är länder som är nästan demokratier. Det vill säga, de är demokratier, men det finns vissa saker som brister.
Till exempel så kanske man inte har fullt ut åsikts- eller yttrandefrihet. Det finns vissa inskränkningar i pressfriheten och så vidare. Men man är ändå på väg, eller man är nästan demokratier. De länder som är markerade som gula, stora delar av Östafrika, Ryssland, Pakistan till exempel. Det är länder som inte är demokratier, men som inte är bland de värsta länderna, men som inte är fria. Och det är länder som uppfyller något enstaka kriterium, men som i princip inte är demokratier. Sen de länder som är värst, det är de röda länderna. Och det är stora delar av de afrikanska länderna. De länderna i Mellanöstern och i Centralasien, även Kina och länder i Sydostasien är röda. Och det är länder som är då fullt ut diktaturer, som inte uppfyller något av de kriterierna som krävs för att kallas för en demokrati. Till exempel som Kina, som är en kommunistisk diktatur där partiet bestämmer, finns inga fria och allmänna val. Man har ingen majoritetsprincip, man har ingen rättssäkerhet. Vem som helst kan begripas och dömas för ett brott, vilket som helst. Nu är den här kartan, ska sägas, 2 år gammal. Den är från 2011. Så det kan ha hänt en del med några av länderna. Men som huvudsak så stämmer det. Då kan man säga att demokratier, det är alla länder i Väst- och Centraleuropa, Nordamerika, Australien, några länder i Latinamerika. Japan och Sydkorea är också demokratier. De delar av världen som är värst vad det gäller demokratidiktatur, det vill säga som är de värsta diktaturerna, det är Central- och Nordafrika, Mellanöstern och Centralasien. Där finns de värsta diktaturerna i världen. Om vi ska kolla snabbt också då på olika typer av diktaturer. Alla diktaturer ser inte likadana ut, och det finns olika typer och olika anledningar till att länder blir diktaturer. Fascistiska, nazistiska diktaturer, de bygger på idén om att det ska finnas en stark ledare. En ledare eller ett parti som bestämmer för att de är bättre än andra. Typexempel på en fascistisk, nazistisk diktatur, det var ju Nazityskland under Adolf Hitler i mitten på 1900-talet. Under tiden efter andra världskriget så var det många länder i Europa som blev fascistiska, nazistiska diktaturer. Bland annat då Tyskland, även Italien, Spanien och många länder i Östeuropa blev fascistiska diktaturer. Sen finns det också länder som är kommunistiska diktaturer. Där är Kina ett typexempel på en kommunistisk diktatur. Kommunismen som idé, det är egentligen i grund och botten att alla ska vara jämlika, alla ska ha det likadant. Och alla som är kommunister behöver nödvändigtvis inte vara diktaturvänner. Det vill säga, det finns personer som är kommunister som inte förespråkar diktatur. Däremot så finns det många länder i världen, dels idag men framförallt under 1900-talet, som har blivit kommunistiska diktaturer. Sovjetunionen, Östtyskland, Kuba, Vietnam är länder som är eller har varit kommunistiska diktaturer. Det vill säga att det kommunistiska partiet har tagit makten i samhället och bestämmer allt om hur staten ska styras och vad som ska göras i samhället. Ett tredje exempel på en diktatur, det är en teokrati. Och till skillnad från en demokrati där folket bestämmer, så är en teokrati ett samhälle där Gud bestämmer. Det vill säga, det är ett land där Guds lagar bestämmer. Saudiarabien är idag ett typexempel på en teokrati. I Saudiarabien så utgår man ifrån sharia, det vill säga den muslimska lagstiftningen. Det finns inga allmänna val. Det finns ingen möjlighet för folk att påverka vem som ska bestämma i landet. Det finns ingen rättssäkerhet. Utan landet bygger helt på att det är Guds lagar som ska bestämma, inte folket. Och därmed är det också en teokrati. Sverige idag är ju en demokrati, som vi såg på den här kartan tidigare. Och Sverige uppfyller alla de här kriterierna som man kan ställa på en demokrati. För det första så har vi ganska långtgående yttrandefrihet. Man får i princip säga vad som helst i Sverige. Vi har pressfrihet. Vem som helst får starta en tidning om vad som helst. Vi har mötesfrihet. Det finns inga problem för en grupp, för ett parti eller för en religiös grupp att ha ett möte. Det är inte så att en hemlig polis kommer och slår ner på en grupp som samlas. Så vi har väldigt långtgående friheter i Sverige. Alla svenska medborgare över 18 år får rösta i riksdagsval.
Alla bosatta i Sverige över 18 år får också rösta i kommunalval och landstingsval. Det vill säga vi har en allmän och lika rösträtt. Alla röster räknas lika mycket. Det är inte så att rika får fler röster än vad fattiga får. Utan alla svenska medborgare över 18 har en röst var. Ju fler röster ett parti får, desto fler platser får de i riksdagen. Vi tillämpar alltså majoritetsprincipen. De som är flest bestämmer. Hur det fungerar i praktiken kommer vi gå in på mer när vi pratar om exakt hur Sverige styrs. Vi har också ibland folkomröstningar i vissa frågor. På nationell nivå, alltså för hela Sverige, så är det ganska ovanligt att vi har folkomröstningar. Vi har haft 5 stycken folkomröstningar historiskt. Den första var om vi skulle förbjuda alkohol i Sverige. Det var 1922. Och den senaste folkomröstningen vi hade, det var om Sverige skulle införa euron som valuta. Och det hade vi i början på 2000-talet. Dessemellan så har vi haft folkomröstningar om pensionen, om kärnkraft, om högertrafik och om Sverige skulle bli medlemmar i EU eller inte. Så det är väldigt ovanligt att vi har folkomröstningar i Sverige. På kommunal nivå så har det blivit vanligare med folkomröstningar. Det vill säga man kan rösta i en kommun om en viss sak. En aktuell folkomröstning som kommer hållas i Göteborg, det är ju folkomröstning om trängselskatt. Det är inte klart än exakt när den folkomröstningen kommer hållas eller hur frågan kommer formuleras, men det kommer bli en kommunal folkomröstning, det vill säga där medborgarna i Göteborgs kommun kommer att rösta om trängselskatten. Sen är det viktigt att komma ihåg att de här folkomröstningarna i Sverige är rådgivande, det vill säga politikerna måste inte följa utslaget i folkomröstningen utan de kan välja att rösta precis tvärtom om de vill. Så gjorde man till exempel om högertrafiken. Det var en majoritet som röstade för att vi skulle behålla vänstertrafik, men Sverige införde högertrafiken då. Lite kort också om demokratins historia i Sverige. Fram till 1800-talet så kan man väldigt förenklat säga att kungen och adeln delar på makten i olika omgångar. Ibland är det adeln som är starkast, ibland är det kungen som är starkast. Och så var det har det varit från 1500-talet i princip framåt. Dessförinnan hade kyrkan ett ganska stort inflytande. Men Sverige var absolut ingen demokrati. Utan det var olika maktgrupper, olika starka intressen i samhället som styrde samhället. Vanliga människor hade väldigt lite eller nästan ingenting att säga till dem. Sen i början på 1800-talet så började Sverige demokratiseras. I den regeringsform, den grundlag som man bestämde skulle gälla från 1809 och framåt, så införde man att kungen och de 4 stånden, så adel, präster, borgare och bönder, skulle dela på makten. Det fungerade inte riktigt i praktiken i början, utan kungen hade väldigt mycket makt även i början på 1800-talet. Men det var ett första steg mot demokrati i Sverige. I mitten på 1800-talet så gör man om riksdagen. De 4 stånden avskaffas. Och istället får man en tvåkammarriksdag som ska representera folket. Det är inte så att alla får vara med och rösta, utan rösträtten är begränsad. Det är bara män som får rösta, bara män över en viss ålder och bara med en viss inkomst. Så att rösträtten är fortfarande väldigt begränsad även om riksdagen ändras. Utan det är först 1921 som vi får allmän rösträtt i Sverige. 1921 så får både män och kvinnor rösta i allmänna val, och 1922 så hålls den första folkomröstningen som jag nämnde, och det var en folkomröstning om vi skulle förbjuda eller tillåta alkohol i Sverige. Det var många som propagerade för ett ja. Den här affischen visar hur man argumenterade att alldeles för många män söp bort sina pengar och lät familjen svälta, så istället skulle vi införa ett förbud mot alkohol i Sverige. 1971 så ändrade man så att vi fick en enkammarriksdag som det heter, och det är den riksdagen som vi har idag. Och det innebär att hela riksdagen från och med 1971 väljs direkt av folket. Det vill säga alla svenska medborgare över 18 år har möjlighet att rösta på vilka som ska sitta i riksdagen. Men exakt hur det här med riksdag och val och sånt fungerar kommer vi återkomma till i en senare presentation om hur Sverige styrs.